allihopa. Shit, det var ett tag sedan. Och jag får väl inte be om ursäkt, men liksom så här att min kanal har ju varit lite... Ja, den har inte varit igång om man säger så. Så det är verkligen sorry för det. Men jag har ju haft min serie på Via Free, så jag hoppas att många har kollat på de 10 avsnitten som släpptes där. Jag kan såklart länka i beskrivningen. Men nu tänkte jag berätta en sak. Nej, men det är så här. Jag har ju mest fokuserat på min blogg och på min Instagram och på min e-sport. YouTube har varit lite så här. Men jag har inte satsat på det. Och det finns många faktorer. Det är för att jag tycker helt ärligt inte att YouTube är... Det är kul, jag gillar att kolla på det. Jag tycker det är kul när jag väl är igång, men jag tröttnar väldigt lätt. Och speciellt när jag har perioder där jag har mycket att göra. Då blir det bara så här, det blir bortprioriterat direkt. Alltså det är typ den största anledningen. Jag bara hittar inte motivation till det. Idag, på förmiddagen, så pratade jag med en person som sa att jag just nu känns väldigt tråkig. Och då kände jag så här, okej, men då får man göra någonting. Och då, som alla gånger, så blir det så här, men jag får börja med YouTube. För då är det något nytt och det är kul. Så för att inte vara en tråkig person och gå i samma system och tugga på det hela tiden, så tänker jag börja med YouTube igen. Jag har en tjej som, namnet står här, som klipper mina videos, vilket underlättar för mig väldigt mycket. Och som också blir kul, för att när det blir bra och det blir noggrant gjort, så kommer jag också ha motivation till att skapa material till det, så länge det är bra. Och jag klippar inte, jag har ingen erfarenhet, jag har klippt mina videos innan själv, men har ingen erfarenhet och tycker inte det är kul. Så, jag har ingen direkt plan till den här videon, men jag tänker att varför ska man ha en plan? Jag just nu har gått upp klockan 6, har varit i Trelleborg och varit på körskolan, är på väg att gå till stallet just nu faktiskt. Det är faktiskt en bit. Många kanske tror att jag lever på guldfot och blir körd och så här, och det blir jag ofta, men idag fick jag ta tåg och buss. Och så kan det se ut för mig också. Så jag tänker att ni får bara hänga med. Jag vet inte alls om jag ska använda det här materialet eller om det blir skitbra. Det kanske blir en dag som ni tycker om att bara så här få hänga på och ingen plan med någonting egentligen. Förutom att jag ska till stallet och typ jobba just nu. Så att ni får hänga med på det, tänker jag. Och sen så kommer lite andra godbitar. Vad som helst kan hända. Det kan ju vara lite trevlig, som jag vet att många av er tycker om, är när jag visar min outfit. Så det här har jag alltså haft. Det här har jag alltså haft idag. En svart skjorta. Jag tror den är från Hollister. Yes, ni ser märket där. Ett skärp som är från Gina. Gröna byxor från H&M. Och min väska från Moschino. Ännu mer noggrann så har jag min klocka från Marc Jacobs. Och mina skor från Superga. Här inne har vi Lux som står för att han är lite någon hobull. Jag kan lägga in en bild här för. Hej! Vad gör du? Nu är det bandage. Taskigt. Under den här videon så kan vi prata lite om vad som har hänt. Och här är ju en av sakerna då. Lux, han har fått en hov. Först så fick han ju sin, sen, först vrickade han ju hoven. Så blev han bra, så gjorde jag en start. Och sen så fick han en hovbuld, vi hittade hovbulden. Och sen så har han typ fått 2 eller 3 till. Så att det är därför han står just nu med gips och bandage. Och jag ska åka imorgon, fredag. Jag vet när videon kommer ut. Och byta det och hoppas att det är bra. För då kan man slå på en sko och sen ha en långsam igångsättning. Men om det inte är så får han nytt gips. Och samma visa igen. Så nu är klockan runt. Typ runt. Snart 12 tror jag. Så det jag ska göra här är att rida 3 hästar. Ta in dem sen efter jag har ridit. Sen klockan blir tillräckligt mycket fler. Så det ska jag göra. Sen så tänker jag bara avslöja lite varför jag börjar just nu. Därför att det är så mycket som händer. Jag kommer ta körkort. Jag fyller 18 om typ... Ja, typ 24 dagar eller någonting. Så att jag kommer kunna filma liksom till exempel när jag tar körkort. Jag kommer kunna filma när jag fyller 18. Jag kommer ha 2 fester. Liksom jag kommer ha en med kompisar och en med familj. Så det är skitkul. Det är mycket som man kan filma. Det kommer absolut inte bara vara, just jag ska till Stockholm också, nästa vecka. Sen ska jag filma nu, jag ska på min pojkvän fyller år,
helgen hade kunnat filma det. Så det är mycket som man kan filma. Och det kommer inte bara vara stall och bara kött liksom. Men vi börjar lite... Jag först är först av honom och allting, men det har jag ju som sagt gjort. Här står den. Sen går vi in i salikammaren som är här inne. Och då tar vi schabrak. Och jag har ju väldigt mycket schabrak som du ser. Ja, hela den här raden. Bara välja ett där. Sen tar jag en pad som ligger här borta. Sen så har jag alla mina trends. Hänger här. Benskydd brukar jag ta på rena hagbenskydd för att det är, när det är bara trimning så tycker jag att det är bäst för honom. Sadiora så har jag också på den sidan. Så måste jag fråga. Jag vet inte om det bara är jag som känner så här. Men kan ni känna, jag vet inte om du har med typ att jag börjat plugga lite nu med körkortet och att det är liksom mycket press där. Eller liksom om ni känner samma sak när det kommer till skolan, för jag går inte skolan. Att liksom jag fyller ju typ 18 snart och alla är så här, men gud, är du inte glad och känns det inte bra? Och typ, så jag är så här, jag känner ingenting. Alltså när det varit långt kvar så har jag varit så här, bara hype, jag ska fylla 18, fy fan vad skönt. Och nu är jag så här, jag känner ingenting. För nu är min vardag består typ av mitt körkort och jag vill bara ta körkort. Och jag tror att alltså, om jag hade kuggat på det här körkortet, det hade typ förstört hela min värld. Kan jag också hamna i perioder där man liksom... Men så du förklara, alltså jag är motiverad och jag liksom är... Mår bra, men jag är liksom inte så här hype liksom för mycket. Jag är väldigt neutral typ. Och jag vet inte, för mig är det en negativ del för att... Jag är inte sån i vanliga fall. Men kan inte ni bara kommentera efter den här när ni kollar på videon om ni också kan känna och vad ni tror att det beror på. Är det för att man fokuserar på en grej och nervositet och så här, eller är det kanske att man är inne i någon slags PMS-period eller någonting? Ja. Nu ska jag i alla fall rida. Ett pass, kan jag inte filma när jag rider, så vi får ses efter. Sen tänkte jag åka hem, så ni får hänga med hem också. Hello! Först för att ursäkta, jag har tugg i munnen men jag kan inte spotta ut den någonstans just nu. Så det får vara så. Men jag har precis kommit hem, klockan är typ 5:30. Jag har varit och handlat mat med mamma. Och hämtat ut 2 paket som jag filmade när jag skulle öppna. Men så hade jag inte filmat. Men de 2 ligger här och det var ett paket som jag inte alls... Jag visste egentligen inte om båda. Men jag hade en aning om detta. Och detta paketet trodde jag att det var ett annat paket som antagligen hon har missat. Där jag hämtar ut det, så jag måste åka tillbaka och hämta det för att det är ett samarbete jag ska göra. Men detta nu är inget samarbete. Men i alla fall jag hämtar ut detta. Det är på Cartago-skydd. Hästarna, det är sånt typ... Alltså hästarna kan sova med en boxen, det är sån lindor fast det är skydd liksom. Eller har de haft en klass eller så. Och de kan... Jag brukar ha dem i... när vi är ute och reser liksom, när de åker lastbilen. Sen fick jag det här. Peter Fridolfsson bok. Jättekul, verkligen. Det kommer att bli väldigt spännande läsning. Den ser väldigt fin ut. Väldigt, väldigt fina bilder. Faktiskt. Så det här ska nog... Alltså den här måste ju typ säljas oss bra, helt ärligt. Den, jag tror att den kan hjälpa väldigt många. Faktiskt. Han är ju en liten poet i mina ögon. Alltså inget så, utan verkligen så bra. Jag fick en lapp där det står: hej Nelly, jag hoppas att Peders bok kan bli en fortsatt inspiration för dig. Men i ridning, bästa hälsningar. Ja, och så bokförlaget. Så det var ju lite roligt. Rolig avslutning. Nej, inte på dagen. Jag ska duscha. Jag ska ställa mitt rum för det är... ja, det är kaos. Sen, alltså det händer inte så mycket då. Jag ska gå ner och fixa lite mat och jag ska vlogga lite och så skicka över det här materialet. Så jag får se lite vad det här materialet, om det kommer ihop med något annat. Kanske filma lite mer imorgon. Så blir det nog. Men tycker inte det är tråkigt, för att vi kommer ha svinkul. Jag kommer alltså lätt filma
på lördag. När jag och Kevin hänger lite grann. Bara så jag vill lite. jag kommer... Nej men det är mycket. Jag har, det kommer bli skitbra. Så vi kanske vi ses antingen en ny dag eller så ses vi på en kul sak. Ni har frågat mig så här, de bästa sakerna i mitt rum typ. Så jag tänkte att jag kör... Hur många är det? Tre eller fyra alternativ kan jag säga. Så får ni reda lite på det. Jag har fått väldigt mycket kommentarer på min blogg och även på YouTube. Om jag kan göra en house tour och sådana saker. Så det kan jag göra i framtiden. Men nu börjar vi med de tre eller fyra bästa sakerna i mitt rum. Okay, nummer ett. Det är min säng. Och det är en kablimesäng. Den är väldigt skön. Och här ser ni, det är glitter på den. Här. Och det tycker jag väldigt mycket om. Sen har... ja, det här har varit mina tal egentligen. Men jag har inte tagit så mycket porträttbilder. Så den här fick jag av honom. Som han har gjort. Men här är lite annat. Andra grejer. Men min säng är absolut på nummer ett. Nummer två är min girls tavla. Bara den sitter snett nu ser jag. Men den här har jag designat själv. Här står det vad alla vi girls är liksom. Vi är prinsessa, vi är girl power, vi är kvinna, my own queen. Vi är, ja men liksom, vi är bara jäkligt mycket power. Vi är vackra, vi är smala, vi är mulliga. Alltså alla är olika liksom. Och det är det som är så mycket power. Och där har ni min signatur också. Nummer tre är nog det här priset. Blog Awards 2014. Alltså det är ju fett länge sedan. Men shit vad stor jag var då. Alltså jag vann som årets YouTube-raket. Och här sitter jag just nu och vill få igång min YouTube igen. Så att någon gång har jag ju varit... big liksom. Så där, jag tänker innan vi avslutar så många som har följt mig i alla fall under den senaste månaden eller längre vet ju förmodligen om att jag skulle till Danmark och ni som inte vet och inte fattar någonting så kommer jag göra en video om det sen också. Men jag summerar lite så här frågor eller de dagliga frågorna jag har fått den senaste perioden. Så jag tänkte svara på dem här i rörligt material så ni får svara på dem och sen till nästa video. Om ni vill att jag ska prata mer om det och gå djupare in på det. Och kanske till och med filma när jag är där någon gång. Så gör jag det. Så det är bara att kommentera. Det lättaste sättet för mig att veta om ni vill någonting är antingen gilla videon eller kommentera. Men i sådana fall så kommer jag be er vad ni ska göra. Så vi börjar med första. Number one. Det är när jag flyttar. Jag kommer flytta i januari. Är sagt. Och jag tycker att det är bra. Alltså egentligen får jag komma när jag vill. Så, egentligen. Men jag är beroende av mitt körkort och det kommer jag ju förmodligen ta i oktober någon gång, tänker jag. Det kommer nog bli väldigt svårt att ta det på, alltså direkt alltså i september eftersom att jag fyller den 29 och det på lördag. Det kommer ju bli i oktober. Så jag tror att det är bra att ha en sån plan att i januari då är det som gäller. Sen andra frågan har varit vart jag kommer att bo. Och jag kommer att bo på... Eller jag kommer bo i ett hus lite längre ifrån. Där kommer den tredje frågan lite sammanhängande. Och det är vilka jag kommer att bo med. Och det är lite oklart ännu för jag vet inte riktigt alla som är med i teamet. Men vad jag vet är Hanna. Hon är svensk och hon rider och groomar. Sen har vi Sarah och Sisse. Sarah är från Finland och Sisse är från Danmark. Sen tror jag det var en tjej som heter Camilla också. Eller Camilla eller någonting. Så jag har bara träffat en gång lite så jag vet inte om hon ska bo där eller inte. Så jag tror att vi är fyra stycken. Men det är ett väldigt stort hus så det är inte så att man kommer bo på varandra. Nu vet inte jag det men jag pratar utifrån vad jag har pratat med dem som bor där redan och så. Den fjärde frågan är hur länge jag kommer bo där. Och det är ju liksom, vi kommer nog sätta avtalat och vad vi har sagt i 6-10 månader ungefär. Sen åker jag hem och kör mitt eget. Och förmodligen då så vet ju jag om det var någonting för mig. Om det känns bra. Och liksom om jag flyttar dit på heltid. Så det är lite det som är tanken för att jag ska kunna veta lite vad jag själv vill. Och kunna utvecklas och kunna utveckla mina hästar. Så vi kommer att ha lite samarbete där. Vilket är superkul och jag är jätteglad för den chansen. Och sen sista frågan är hur många hästar kommer med mig. Och jag kommer med mig 3-4 hästar. Så alltså kommer det vara Laissa, Lux, Joe,
Och förmodligen om jag har kvar Fia. Men det vet jag inte ännu. Men det är lite vad jag pratar utifrån just nu. Så 4 hästar i max som jag tror jag får ha med mig och som jag kommer liksom orka. Och just det, jag har en till fråga här. Och det sista var om jag måste ha en groom med mig. Och det var ett krav av dem att jag måste ha en groom med mig. Så det är någonting jag kommer annonsera ut. Eller kanske inte behöver göra, kanske hittar det på ett annat håll. Men annars så kommer jag annonsera ut. Så tack så mycket för att ni kollade på den här videon och jag är sjukt taggad på att få komma igång lite nu. Den här videon kanske är lite luddig men det är bara för att så här, komma igång och något nytt liksom, på kanalen. Och som sagt, det är väldigt mycket som händer. Som jag sa innan, jag fyller 18 så jag tar körkort. Jag ska ha 2 födelsedagsfester. Jag ska till Stockholm på en jätterolig sak som jag vet att ni kommer få hänga med på. Vad är det mer som händer? Lite tävlingar och så här. Jag kan se lite mer vardagsvloggar, jag kan göra en house tour, jag kan visa... det finns mycket vi kan göra, så alltså, verkligen så här, kommentera vad ni vill.